Ja. Vi har lite... Vi börjar med lite skön musik här. Det här låter ju suspekt nästan. Det här är lite suspekt. Vi är tillbaka med ännu en spelvette. Mm. Och med oss idag har vi Niro. Mm. Som är min son. Ja. Mm. Och utbildad barista. Precis, han är utbildad barista. Och det kommer till nytta idag. Jaha, då är idag. Det ju det då. Du vet inte vad det här är. Nej, men alltså då vet jag ju vad det kommer handla om. Ja, ska du kolla? Thomas, idag ska du göra kaffe. Det är ju alltid bara simulatorer. Ja. Finns det ingenting annat? Nej, inte när det kommer till att plåga dig. Då finns det ingenting annat. Det kommer nog komma. Jag misstänker att vi kommer snart gå över till att köra mer kawaii-spel. Alltså kawaii! Säg jatta! Vad är ditt spel då? Då är det ju över. Vi ska göra... Vill ni se Thomas köra lite så här waifu-grejer? Det hade ju varit mäktigt om det var en simulator med kawaii. Jatta! Jatta! Vi ska... Du får göra en karaktär som är mest jatta. Precis. Ja. Kan ni hjälpa oss att hitta någonting för Thomas? Mm. Typ... Jatta Kawaii Simulator, där man ska skapa sin drömkaraktär. Då blir vi jätteglada. Ja. Men vi har med Niro här idag för att visa liksom hur man gör kaffe. Om det här är realistiskt. Om det liksom... Om det stämmer till verkligheten. Ja, precis. Så att du är med i egenskap av expert här. Ja. Så vi kör igång. Single player game. Jag visste inte att man kunde vara multiplayer här, men det är ju intressant. Det här skulle ju Lifali spela. Niklas. Ja. Han hade ju älskat det. Säkert har gjort det. Det här kan han. Vad sa du? Säkert har han gjort det. Ja, kanske han gjort det. Ja. Börja med coffee shop name. Det här måste ha ett tufft namn. Okej. Okay. Ja, döpte till någonting. Nej. Beans. Beans and stuff, det där var det mest fantasilösa. Det hade kunnat vara en coffee shop på riktigt också. Eller? Det hade lätt kunnat vara det. Ta Thunder and Lightning Coffee eller någonting coolt. Ja, förlåt, det är min affär. Ja. Buns and Beans ska det heta. Buns and Beans. Ta Buns and Buns, I dare you. Buns and Beans. Buns and Beans, det är faktiskt bra. Ja. Ja, det skulle du kunna heta. Ja. Game starting. Stort tack till Lurkit som har supplyat oss med koden. De supplyar oss alltid med koder på sånt här. Vi får testa på, wow, Thomas. Och vi är ju lite så här... Många av de här spelen vi har spelat, det får vi faktiskt Thomas att inse. Det här är inte så dumt ändå. Ja, men nu får du House Flipper lite. House Flipper, du vet ju att det är ett bra spel. Den fattar jag ju. Ja. Sådana här simulatorer är så dumma egentligen, men de är så roliga. De är jätteroliga. Precis som du säger. Ja. Alltså, för det är så meningslöst att kanske bara gå runt och... Alltså, ha en coffee shop, ja. Men det är så bara lätt att fördriva tid. Det är så konstigt att de mest så här mediokra och slentrianmässiga sakerna blir roliga i ett spel. Power Wash Simulator. Mm, ja, jag vet att du gillar det. Det här är ju inte för mig bara. Men det är ju därför vi gör det här. Ja, precis. Okay. Nu ska vi se. Ja, här är din coffee shop. Wow! Har du kört det här? Va? Nej, jag har inte kört det här. Nej. Du börjar ett skjul alltså. Wow! Du bor på baksidan av översmiddet. Jesus. Ja. Okej. Okay. Jaha, jag bor där och så har jag min affär här. Ja, du har inte lagt pengar på den. Jag har inte lagt något på mitt hem som sju svåra år. Det är väldigt mycket känslan av typ Goat Simulator det här, va? Va? Hur då? Ja, men alltså miljön och så tänker jag. Snarare som vilket sånt där simulator som ja, helst. Ja, men det är sant. Det är sant. Okej, okay. Useful features. Okej. Utility. Men tänk om vi skulle ha det grafiska teamet från God of War att göra grafiken till ett simulatorspel. Så här. Så hyperrealistiskt. Ja, hyperrealistiskt. Kan inte se skillnad på verklighet och spelet. Nej, raytracade kaffekoppar. Du ska dammsuga en lagerlokal. Va? Det är hyperrealistiskt. Allt är helt magiskt raytracat. Vad ska du göra? Du ska dammsuga en lagerlokal. Och så har en skum lagerlokal på Hisingen och du ska dammsuga den på 20 minuter. En av de roligaste videoserna vi gjorde, det var ju faktiskt när Thomas fick köra gräsklippare i en timme. Här var detta. Inventory. Den kanske vi ska ta. Du måste brooma bort
lite garbage för att plocka upp, men de där får du brooma bort, de där fotspåren. Det här är väldigt likt verkligheten, kan jag säga. Får man göra sånt här? Alltså varje dag när jag kommer på morgonen och öppnar dörren så är det bara att plocka upp cigbaguett. Ja, det är så. Ja, alltså lodisarna sover ju där inne. Jaha. Nej, inte där inne. Ja, bara aha. Brooming skill unlocked. Ja, men vadå? Ja. Det hade jag ju redan gjort. Nu har det gått upp, så nu går det fortare nästa gång. Mm. Det är cigpaketen som ni då hittar varje dag på jobbet. Ja, just det. Trashbin. Boom. Boom. Bling, bling. Okej, okay, turn on the fuse box. Där var det inte. Eller? Jaha, det är där. Där. Hur kan du missa den? Just the makeup sheet for coffee management. Okej. Okay. Det här är ju lite snabbare. Det är mycket, jag tänkte precis ja, på det. Att, mycket bättre. Ja, de andra har ju bara så här, fuseboxen, då måste du först koppla in den. Ja, det är så här, helt onödiga grejer. Alltså, varför ska du ska dammsuga en lägenhet, varför ska du koppla in en, precis, en fuseboxen? Precis. Jag och Thomas spelade ju Mythbusters nyligen. Ja. Mm, och det vi båda reagerade på var så här, nu ska du ta den här cutouten av en figur, den ska du ta till skjutbanan och spränga den. Mm. Mm. Då var du tvungen att lyfta upp den, bära den, lägga in den i en lastbil, stänga dörren till lastbilen, ta dig själv till skjutbanan, öppna lastbilen, ta ut den, stänga dörren till lastbilen och så vidare och så vidare, istället för att bara liksom förkorta det där. Det är ungefär som att har du inte ett spel som har content tillräckligt, då bygger man in sånt skit. Ja, lite så. Ja. Annars är det bara tomma timmar. Liksom. Ja. Då måste jag gräva ut det här och större mjölka så mycket du kan ur. Jag tror det också. Spelet som du kan. Men vänta nu här, jag ska se här. Coffees, den borde jag kunna köpa då, eller? Ja, jag tror det. En sån måste du väl ha. Köpa en sån. Ja. Bara för att se vad som händer. Så. Jag tyckte det här var ganska fint. Alla de andra ser ut som likadana. Det är en helt bizarr sens här ute och så är den jättelångsam här inne. Order mini-size hot coffee cup. Ja. Är det så här det går till i kaffebranschen? Alltså, får du slå igång säkringsboxen varje morgon? Nej, jag slår lamporna och larmar av det. Det, men det är säkringsboxen. Okay. Order espresso machine, sure. Eller vi har lamporna på säkringsboxen. Ja. Men så är det inte. Har ni blåst någon säkringen? Nej. Kört för mycket kaffemaskiner? Nej. Espresso machine shop kanske. En gång. Vad gjorde ni? Alltså det kan ju bli så högt tryck i maskinen. Ja. Så kan det smälla. Och då har som valves i maskinen. Jaha. Och släpper om det blir för högt tryck. Nej. Och då smäller det som fan. Så ni, men ni pajar ingen? Nej, ingen går sönder. Vi har pajat en knapp, en fjäder gick av, men den lagade vi igår. Nu ska vi se här. Wait for the... Jaha, nu. Jävlar vad snabb. Boom. Ja, men så där är det på riktigt också. Vi beställde så här nya trasor och bara kör dem förbi och kastar in genom dörren. Det här gillar jag. Så ska det se ut. Ja. Det är ett tv-spel. Ja. Men det är lite det här. Man ska bära in dem. Och du ska ställa dem in i ditt storage room där på hyllorna. Ja. Det här är lite så här. Man hade kanske kunnat skippa det här och satsa mer på management. Men detta är, och det här är charmigt. Just, detta är ju just det det är. Wow! Vad hände där? Ja, där är espressomaskinen. Jaha. Var ska den stå då? Ja, vart vill du ha den? Där, till. Det där känns lite opraktiskt. Ja. Ja, han gillar det. Ja. De är fullt automatiska, Hugo. Ja. Det står här, espresso machines are industrial fully automatic. Du kan plocka upp det, shift och R. Rotate med Q och E. Ja. Det är någonting, va? Ja, nu är det ju på gästytan. Så då? Ja! Där eller? Ja, där har vi någonting. Ja. Fantastiskt! Boom. Du måste ju ha mer arbetsyta, så tänk på vad du ställer. Okej, ja, okej. Okay, okay. Mm. Alltså tillräckligt har du ju mer arbetsyta om du vänder gästytan till bakom baren. Ja, det är sant. Några stolar bakom baren och jobbar ute i det stora fältet. On the shelves, okej, okay, sure. Men skulle du säga att än så länge att det är realistiskt, Niro? Nej. Det ligger inte så mycket. Inte rätt. Varför kan jag inte? Ja, men du måste väl ställa dem på hyllan. Warehouse shelf där inne. Du ska inte ha packboxar där ute. Det är de här som är markerade, hör du. Jaha. Interact E. Ja, det har jag redan gjort. Du kan inte typ vänsterklicka då? För att öppna lådan kanske. Place supplies on...
Place supplies onto the shelves. Ja, det är ganska självklart. There is no supply stock. Det är nog inte den hyllan jag kanske. Jag kan bara ställa ner den och öppna den. Nej, det... Ja, det kan vara det. Ja. Det går E på dem. Ja, precis. E, det interact. Jag gjorde det. Jaha. Pick up och interact. Jättekonstigt. Se. Vi gör båda samma sak. Ja. Det är jättekonstigt. Men om du tar upp den med E kanske du kan stocka. Det kanske bara är konstigt med knapparna. Det här är superkonstigt. Ja. Är det någon speciell hylla du ska ha kanske? Jag slänger den. Ja, gör det. Värt. Nej. Det är någon speciell hylla för kaffekoppar antar jag. Exakt. Det kanske till och med är bredvid... Hey. Det är jättekonstigt. Du kunde inte öppna på öppningsdagen för du kunde inte ställa ner lådan på en hylla. Bizarrt. Sånt här, jag blir vansinnig. Mm. Och vi är jättebra på att hitta såna här buggar. Det är ingen musik. Det var ju lite sådär härlig jazz innan i öppningen. Och nu är det ingen musik alls. Det kanske kommer sen när du öppnar, tror jag. Ja, det är möjligt, tror det. Men det här är ju... Ja, men så. Där, det var där den skulle stå. Ja, nu ska vi gå till hyllorna och restocka. Det där var inte så självklart. Nej. Ah, nej, det var inte självklart. Restock. Place all. Ja. Wow, du har ställt en påse. Det var vad du beställde. En påse räcker ungefär i kanske 3 timmar. Your shop. Gör det. En sån påse. Eller en sån påse kanske räcker i en halvtimme, timme. Beroende på hur mycket du har. Ja, ni har ju stor påsar. Ja, vi har, det är kilos påsar vi brukar använda. Men vi har, det där sitter som en halv kilos påse. Tror du verkligen att är det? Det är ju sån här tunn som man har te också. Det där är ju typ 200 gram. Ja, kanske. Ja. Oh, det gick snabbt. Nej! Vad? En mini-espresso. Vad ska du ha en mini-espresso? Ja, du har mini där. Du ska skriva namn. Här, press the spacebar to write the customer's names. Här ska du skriva med musen. Ja, jag fattar det. Vad heter hon då? Jag har ingen aning. Nadia. Vet du om det? Ja, det står uppe till. Det står extremt fel på det. Ja. Nej. Nu ska du skriva space. Wow. Skriver Klingon. Morsekod. Jag måste alltså rita Nadia. Ja. Välkommen till klass 5B. Nej, det är inte ens 5B. Ja, där. Väldigt accurate so far. Ja. Nad. Ja. Ja, den pekar inte på rätt. Nej. Mm. Så. Wow. Jättefin. Mm. Så. Tänkte du står bakom... Han är godkänd ändå, det är bra. Är det så det går till? Man står bakom kassan och bara... Ja. Alltså det är 20% av tiden... Alltså nej, mer 50% av tiden av att göra en kopp kaffe består av att skriva namn på koppen. Men ni har ingen namn, va? Nej. Vi skiter i det. Det är liksom... Ni jobbar på en väldigt stor kaffebar. Ja, jag måste ju säga. Ja, det är inte något litet pluttkafé så här. Så det är mycket kunder varje dag och... Många drinkar och sådär. Drinkar. Okej. Det dricker. Nu ska vi se här. Pick up the manual, okej. Okay. Aha. Ska man grinda alltså? Ja. Det är ju jättekul. Det gör man ju alltid. Annars kan du inte mala kaffet. Eller alltså, bli kaffet. Det var töntigt. Jättedumt. Det tar ju lite tid. Jag kan säkert köpa något. Jag missade någonting där tydligen. Kan inte du berätta vad man gör här när man gör? Vad heter det där och vad heter det när man... Man maler ju kaffet först. Och sen så har man ner i handtaget och tampar ner kaffet som man plattar till det. Mm. Så att det inte fastnar i maskinen och bla bla bla. Ja. Och sen bara stoppar man in i maskinen, kör vatten igenom och så har du en fin espresso. Ja. Vet du hur många bar det är? Hur många bars tryck? Det vet jag inte. Nej. 5000 bar till jag tror. Ja, det är verkligen en espresso shot. Jaha. Du skrev... alltså, ska du inte ha ner i muggen hennes? Hon vill ha en shot. Detta, nu börjar det bli så här keligt. Varför vill man ha en speciellt shotglas? Det tar ju 10 år. Kolla. Ja. Den är inte så snabb, va? En sån maskin. Det är den här. Det är på riktigt, typ. Är det? Tar 25 sekunder att bygga en... Jaha. En 2-shotad espresso. Det är en kalorimaskin. Ja. Mm.
Men har man ett litet glas först? Nej. Det ser lite mått eller lite ner i kopp brukar funka. Men jag vet inte. Jaha. Här ska det serveras igen. Du ska ner i lilla koppen som står där, Thomas. Nadja-koppen. Ja. Nadja-koppen. Så. Och nu tappar den temperatur, ja. Så. Så slänger du den. Interact. Order tray. Och så bling! Så hon vet att någon står framför dig. Hon bara sprang ut med den. Hon sa wow. Det tog så lång tid för att du skrev namnet så långsamt. Så fick bråttom. Nu ska du knockboxa den där. Vad heter det på svenska? Vad sa du? När man bankar ur den, vad heter det? Bankar ur den. Säger man inget speciellt så här. Nej, nu ska vi knockboxa den här. Nej, du kan bara säga slå ut, banka ut. Oj! Ja. Du behöver inte flytta hela maskinen. Det där funkar ju också. Mm. Jag måste rätta det. Tydligen så... Jag ska ta. Empty the knockbox. Där ja. Okej. Okay. Ja, ställ den där då, mitt på arbetsytan. Så tar du den där grejen där uppe och bankar ur den. Knockboxar den där i. Du håller den uppe på maskinen. Okay. Det där är ju bara din papperskorg. Den är tom nu för att du flyttade på maskinen. Ja. Lägg den där. Där? Ja. Okej. Okay. Och så tar du din du ska hållare. Så handtaget ska du slå i den där. Handtaget som ligger på... Den? Ja, du slår ut kaffet som ligger i. På den? Ja. Mm. Men nu kan du inte göra det för du har redan gjort ja, det. Ja, jättebra. Bryggen ny då. Den var ju tom när du flyttade på maskinen. Ja. Klantigt, Thomas. Ja, du är inte så, där. Du är inte så bra på det här. Nej. Nej, jag vet vad du ska göra. Du ska tömma... Den ska du tömma. Den, ja. Den är ju tom. Han är inte empty tom. The knockbox, står det. Jaha, okej. Okay. Gå till en papperskorg om det går. Där. Interact. Den är tom. Nej, den är tom, ja. Mm. Så nu är jag fast då. Du får ja, brygga lite mer. Brygga ny. Jesus fucking Christ. Och då måste du ju mala kaffe först. Ja, 250 gram är den där bara. Mm. Jag gissar på 200. Det är ändå ganska skillat. Ja, det var en bra gissning. Ja. Jag tror att jag skulle lätt kunna jobba med kaffe. Du tror det? Mm. Jag tror jag också. Det är inte så svårt faktiskt. Jag har ju en väldigt bra skill som ni då vet om. Som, om jag hade varit superhjälte, då hade det varit min kraft. Att vara superhjälte? Nej, det hade varit min kraft att kunna hälla... Ursäkta. Det hade kunnat vara min kraft att hälla upp i två glas eller behållare exakt lika mycket. Mm-hmm. Eller hur? Vad gör jag nu då? Du måste ta ut handtaget och fylla det med kaffe. Så att jag har ju väldigt bra koll på mått, har jag. By default. Så... Och så sätter du den i maskinen. Och så sätter du ditt lilla shotglas där under. Nej, det går nog bara shotta den rätt ner i drainen. Du behöver inte ha kaffet nu ändå egentligen. Jag kanske kan dricka det själv. Så. Ja. Det eller så kommer en kund in och så är det klart. Tryck på den röda istället. Inte lampan. Där ja. Run. Så lät det. Okej. Okay. Vad skulle du säga ni då om... Om det här nu då, om man liksom tycker att det är fascinerande med kaffebranschen, känns det här realistiskt? Alltså, så realistiskt som ett simulationspel kan vara. Mm. Alltså det finns ju så att du kan göra det närmare på, som du tampar inte shotten till exempel. Det gör man ju riktigt och bla bla bla. Det hade ju kunnat vara mer likt, men du kan bara göra det så likt utan att det blir tråkigt när det gäller sådana spel. Ja, det där är ju helt... Det är ju sant. Du måste fylla upp en till där. För den är 60. Nej. Jo, den var väl 60. Ja, men det var bara 50-30. Mm, det var en halv. Så. Nu ska du bara banka ut din kaffegrön där. Så. Ja. Då tar vi den. Ja. Eller? Ja. Mm. Och så bankar du. Interact. Så. Quest completed. Look at the coffee recipe book. Det där var ju väldigt konstigt. Ja, det var lite. Det var en bugg. Mm. Vi råkade flytta på vår espressomaskin. Helt plötsligt är den rengjord. Precis. En triplo, är det en trippel espresso? Jag skulle tro det. Jag har aldrig hört talas om det förut faktiskt. En doppio, vad är det? Dubbel. Ja, precis. Dubbel.
Okay. Du kan ju alla de där, du är bra på dem. Americano. Där. Let's go home and save the game. Du får lyxkåk på baksidan. Ja. Du får nej, men du måste springa in i snuskstugan. Jaha, mitt skjul. Ja. Det är där chefen bor. Chefen bor i ett skjul. Mm. Du hade ingen toalett om man var. Nej. Det var ingenting här, det är helt... Den var spärrad den också på kaffebaren, så att... Det är jobbigt. Ja, jag vet inte hur du ska klara det här. Nej, så jag det där. Jag fick 500 dollar. Jag sålde en kopp kaffe, vet du. Kan du? 5000 spänn. Snacka om business. Ja. Det är alltid så här. Helt weird. Vi spelar. Ja, nu har du installerat en luftvärmepump här. Då får du 30 000 dollar. Ja, precis. Det är liksom... Uh-oh. En kund! Vad vill hon ha? En mini-espresso, shotglass, släng in det bara. Kör snabbt här nu. Använd shoten du har på skrivbordet bara. Ja, du hade ju den där. En kall, så gammal shot. Det som känns. Dosage. Skulle hon ha... Vad skulle hon ha? Min, vanlig. 60 ml espresso shot istället för 30 ml espresso shot. Hon vill ha en minis. Hon snurrar upp i hjulet så den ligger på två koppar istället. Ja. Då har du två shots. Så. Men nu måste vi ha... Du måste ha kaffegrejer i. Men du hade ju den på bänken åt henne. Den är ju kall och gammal. Jaha, är den verkligen det? Jag måste bara 30, du sa 60 nu. Du måste ha mer. Ja, jag vet. Men jag måste grinda den här först. Oh, smart. Får du ta och stila det här. Jag tror... Om jag skulle estimera lite här så tror jag att Niklas Lyfali kan lära sig ett och annat av den här videon. Det tror jag med. Ja, det tror jag verkligen. Och vi tar den. Ja. Med den. Exakt. Nej. Empty. Ah! Mm. Lägg ner det någonstans. Nej, den är tom. Och nu tar du kvarnen och fyller. Kvarnen? Ja, du har en kvarn. Ah. Där, ja. Och så går du med den till din... Du har ju malt kaffet i den där. Mm. Ja. Vad är den då? Ja. Fyll. Vi ska ha 60, va? Ja, så vi måste göra två gånger här. Jobbigt. Så du får börja fylla på, va? Du kan ju shotta handtaget under tiden, för den kan bara hålla 30. Vad kunde man göra? Du kan bara hålla 30 gram i handtaget på en gång. Kan man det? På den? Ja, ja, det står det där. Så ja. Du kan ju bara börja brygga den under tiden. Mm. Men du kan ju köpa en till större sen säkert. Garanterat. Ja. Så, kör den bara. Ja. Alltså det kanske blir barista av dig, Thomas. Det kan nog bli två shots sen där ändå. Tror jag. Tror du det? Så att det kan räcka till två shots. I koppen? Eller glaset? Ja. Mm. Den är också, maskinen är instämt. Ja, ja, det kan det ju vara, ja. För att det är ju bara olika mängder vatten. Det är bara lite svagare kaffesmak, men det är liksom just det. Fortfarande... Så det är sant. Så då, okej. Okay. Så men förmodligen blir det så. Ja, du är ju förberedd alla fall för nästa ändå, när du har malt. Ja. Men gisses vilken tid det tar. Ja, men jag får med den så man kan göra fast typ, men du måste ha en nyare maskin. Nej, det Ross. Ja, vad har vi i glasen då? Är det? Men du har ju ett glas som du häller i och där har du pappmuggen där. Den är det, va? Nej. Vänster uppåt. Där. Höger. Stopp. Där, ja. Där har de. Och så ska du skriva Ross på. Tänk på det. Det här kommer du göra jättebra. Det är bara så Ross vet att den är till henne. Eller hennes, ja. Ross står så här och bara... Annars, alltså det är ju så många där inne. Ja. Det är svårt att hålla koll. Det är det jag tänkte. Ross bara, hallå? Det är ingen här. Står och gallskriker bara, Ross! Var är du? Mm. Snyggt skrivet faktiskt. Där står. Fast, står du? Ja. Ja, och nu ställer du ner den. Ställer den på plattan. Och så bling! Nu har du tjänat 1000 dollar typ. Nej, vad då skitdåligt. Ja, det var någon mini tror jag. Nej, sen du bara haft 30. Ja. Vad gjorde ni? Nej, han dillade den. Jag fick ljuden dubbel. Han ville ha bara en vanlig mini. Jaha, de förvillar oss. Ja. För mycket kaffe bort besviken. Och nej, det här är en arg person. Det säger jag det. Marshall. Den blir jobbig att skriva ut. Ja, det är konstiga namn. Det är, så här, det är inte gender neutral names om man säger så. Men jag menar, vill hon heta Marshall och den förra tjejen heta Ross, då är det fine. Kan inte vi döma. Hade jag grindat?
Ja, den är ju full. Du gjorde ju det sist. Just det. Väldigt bra av dig, tyckte jag. Du är proffs. Nu börjar du bli bra på det här, Tompe. Alltså, det har ju gått $250 i profit. Typ. Ja. Let's go. Alltså, jag tror att du lätt kan tjäna $10,000 per dag. Vad heter det här? Marshall. Där ser du. Marshall. Det här är ju så dumt. Snyggt. Man kan ju läsa det här. Marsha. Så ja. Nu får du vrida. Du kan rotera med Q och E. Ja. Där. Jag skulle nog säga, jag tror så här, Niro, att det enda Tompe inte riktigt har koll på, det är sin organisation. Ja, det. Det är så här knockboxes och kaffe och grejer lite överallt så här. Gamla tommuggar och så där. Men det är så det ska vara. Ja. Det ska vara lite tomt skit överallt bara liggandes. Vad skulle du säga om priserna? Den här kostade $30. $30. Single espresso eller? Ja, är det värt 300 spänn? Ja. Ja, det är gott kaffe. Ja. För du hade 550, nu hade du 580. Jag kan liksom... Här har du Bella. Alltså, namnen är lite ovanliga, som sagt. Det är jättekonstigt. Har du sett det, Tompe? Nej. Jo. Jag är helt inne i det här nu. Den där herren där heter Bella. Ja. Och damen nyss heter Marshall. Men vi dömer inte. Så. Vill han heta Bella, då får han ju det. Ja, det spelar ingen roll. Nej. Bella. Bella. Så. Perfekt. Nu, hur går det för dig? Det har väldigt mycket vatten i den där shotten, ser ut som. Ja, du hade ingen kaffe va i, eller? I did not. Ursäkta, jag sitter och harklar mig här, men det är liksom, man är lite förkyld. Åh, kom igen nu. Då. Får du ta ett nytt. Det är lite kärligt att det inte är någon musik, får jag nog säga. Det är ju nästan helt oacceptabelt. Du kanske måste köpa en radio. Jag tror också det. Tror du? Ja. Det känns som det. Kolla datorn sen. Se vad du kan handla. Jag och Niro tror att du kan köpa större och snabbare maskiner. Ja. Det är garanterat att du kan göra. Ja, tre handtag minst. Större handtag, ja. Ska du få 60? Större handtag vet jag inte, men fler handtag på maskiner. Ja, fler handtag. Ja, ändå rätt bra cleanliness här. Ser du det? Ja, det är lite... bara lite så här cigarettförpackningar vid den. Inte så farligt. Du har ju cleanliness... Det är inte en förpackning, det ligger bara en cigarett där ute. Jag tror att du måste nog städa lite på bordet, boom, tänker jag. Tippbox. Ja, men ta och städa lite. Ta bort lite skit härifrån. Då dricks där vid dörren, ser du? Ja, så är det. Vid dörren? Ja, det ligger en cig där. Ja. Vem har lagt en cig på golvet? Gå och städa bort den. Nu kommer Lola. En doppio. Det är en dubbel. 60 då. Nu ska vi se, då måste vi ta den först. Spring och ta ciggen också, jag stör mig. Nej. Jo. Kan jag inte göra den? Du måste tömma knockboxen. Ja. Var ska jag? Du vill inte lägga i din inventory för... jag tror inte... Eller? Inte. Kaffesum kan du göra mycket av. Ja. Man kan skapa figurer av det. Men sängen så var det en gäst som frågade mig om hon fick behålla kaffesumpen. Vill jag en ansiktsmask av den? Jaha. Jesus. Det funkar ju också. Så. Du bara, här är en papperskorg med kaffesump. Ta så mycket du vill. Ja, typ alltså. Jag har 3 kilo i bakgrunden alltså. Du kan få hela sopsäcken. Kan jag inte? Är den tom nu? Ja, nu kan du banka ur ditt handtag. Tror du det? Mm. Jaha. Ja. Man var tvungen att lägga in den. Ja, det är konstigt. Ja. Jag trodde man tömde den i papperskorgen. Liksom. Nej, så på, du kommer kunna köpa en soptunna sen som har en sån pinne över som så går den direkt ner i soptunnan. Man slår på den, ja. Ja. För det är väldigt opraktiskt. Varför kan jag inte göra det? Ja.
Men du har ju grindat redan. Den är full. 30 av 30. Ja, det, just det. Mm, och då ska du ha i den. Ja. Är det jobbigt för dig att vara barista? Ja, det här gillar jag inte. Nej. Det är ett tungt jobb. Ja. Hur många koppar per dag serverar man? Oj. Vad skulle du tro? Oj. Det där går inte att svara på. Pratar vi om 8-9 stycken, 80-90 stycken eller 8-900 stycken? Snackar vi på en helgdag, vardag? En lördag vid löning. En vanlig lördag vid löning. Mm. Är det varmt ute? Det är 20 grader i april. Och det är soligt. Mm. Fan. Är det, pratar vi 500 drycker? Ser att jag kanske drar in 40 gäster i timmen. Bara på plats då. Mm. Så det kanske blir 300-400 kaffe om dagen. Oj. Pojken har gjort mycket kaffe. Ja, jo, det kan man säga. Men du har aldrig gjort kaffe till mig? Nej. Nej. Och det är en besvikelse, va? Ja. Kolla om du kan röka den där. Slängde du just ut en sopsäck på golvet? Ja. Den kan du lägga i ditt hus. Du, lite faktiskt. Då kan du avbryter att göra kaffet till Lola för att gå och stänga soporna. Ja. Jag tänkte jag skulle hinna, men det var en dopp ju. Så att, Det tar flera timmar, Jansson. Ja, klockan är 11 på kvällen nu. Ja, nej. Ja. Day 1. Men alltså, jag måste säga att jag är väldigt nöjd med vad du har tjänat. Ja. Alltså, då kan man kommer inte bli nöjd här, det kan jag säga. Ja. Är den där, så? Se där. Väldigt nöjd. 600 spänn för en dubbel espresso. De kanske skulle kolla över sina priser lite, jag vet inte. Ja, men så de är ju nöjda. Alltså. Kolla Thomas, om man kan köpa ny musikgrejer och så. Ja, du måste stänga. Du får ja, du måste stänga. Innan det kommer fler galningar. Det är kolmörkt ute. Ja, det stängde hon. Vad är det? Ja, så. Åh gud, jag blir lite stressad här, ska jag säga. Ja, kolla datorn och se vad du kan beställa. Om vi kan få en musikmaskin. Shop. Ja, just det. Så måste jag köpa jugs också för att kunna skumma mjölk och grejer. Jaha. Här har du ju decoration. Har du. Det kanske finns något. Varför har vi ingenting? Wi-Fi då? Ja, där har du en music player. 1500 spänn, det är ju så. 500. 500 order, music player. Sen borde du köpa en mjölkkanna också. En värd investering. Mm. Då kommer du kunna börja göra latte och grejer. Så, en vad? En, gå in till milk till shop. Ja, shop. Och så trycker du på jugs. En sån där, jug basic. Ja. Kommer du kunna skumma mjölk till latte och grejer. Jag tror inte jag har så råd med den, hör det. Jo, har det. Sen är det 70 kvar. Alltså jag måste säga, jag tycker det här är ganska fint. Jag hade kunnat snöa in på det här, tror jag. Det är sådana dumt spel som inte är så intressant egentligen, men du kan dra upp en podcast och bara köra den. Ja, och på något sätt så är det ju så här att man drivs nu när man ser att man kan dekorera. Man kan ställa bord roligt, liksom. Och så här grejer. Alltså finns de inte här? Jag köpte ju dem. Men då ska vi vänta på lastbilen. Ja, på dig. Han kommer att slänga det på dig. Är det lastbilen? Ja, jag tror det. Han kommer köra den där, men jag ser inte. Vad står det ens? 1,1500 meter. Ja, det var ju snabb leverans. Det är bra. Och så kommer han, och så slänger han det på dig. Du får den i huvudet och dör. Ja, nej, det här var ju... Man till och med känner stressen. Ja, men vänta när du får köer. Ja, nej, jag vill inte. Ja. Nu är det bra nu. Så, ja. Jag klarar ett dygn. Ja, men vad tycker du då? Nej. Du gillar inte det. Det är lite för stressigt. Men är det inte det här ändå klarar inte det här spelet liksom? Ja, men som en simulator så kanske man inte vill känna stress. Ja, eller jag menar, du har ju vissa grejer som har stressmoment så här. Sen sänker man ju stressmomenten också när man får mer saker och köper mer saker, tror jag. Ja. Det är mycket möjligt, ja. Jag gillar det här. Jag tycker det här känns, och jag tror du gillar det också. Alltså det känns lovande. Sen vill inte jag liksom spela ett spel som man jobbar som jag jobbar med liksom på fritid. Men jag tror det är ändå ett helt okej simulatorspel. Vi har ju andra spel som typ King of Retail. Mm. Som jag faktiskt köpte. Kommer jag kasta min musikdoning här snart. Fånga den. Nu! Där ja. Plopp.
När jag jag köpte King of Retail och men jag blev lite besviken när du kunde ställa den där mot väggen. Ska jag göra det? Där. Ja. Interact. Ja, men den är bara... Jaha, den bara blinkar. Nu kanske du måste köpa CD också. 500, alltså 5000 spänn där. Det ja, bra. För den där. Jo, King of Retail. Där skulle du bygga en butik. Du skulle liksom välja, vill du driva en typ musikbutik eller en elektronikstore eller vad det var. Det var Ludde Salkin som tipsade om det. Mm. Han sa, det här, det är liksom så här, jag vet inte, men det är, jag har bara fastnat i det. För att du håller på och pillar, du skaffar in mer inredning och så vidare. Och så vidare. Men jag refundade det, för jag fick det inte att funka så bra på Steam-däcken. Men det här påminner lite om det. Just att du ska bygga upp din shop och sådär. Jag tycker det här är ganska nice. Det skiljer sig ju mot House Flipper och... Du hade väl spelat House Flipper? Lite grann. Ja. Men jag tror att det kan vara kul när man kommer in i en bit. Så spelar det 2-3 timmar. Det här ja. Så tror jag att det här kan vara väldigt roligt. Ja, jag blir lite så här att jag vill bygga upp och skaffa alla maskiner, känner jag. Så att, nu sover du en timme bara, sen är du nöjd. 3 timmar. Allting går över. Ja, vad ska så. Vi säga? Ja, 10 av 10. Kommer aldrig spela igen. It was great. Ja. it was great, but I hate it. Ja. Nej, men det här var väl nice. Mm. Du, nej, om du ser det ur simulatorperspektiv. Jag är ju mer för simulatorer. Mm. Dumma simulatorer. Jag gillar alla de här vi har kört. Du hade lyckats snöa in dig på det här. Ja, jag hade kunnat snöa in mig. Reviews. Definitivt, för det är som du säger, man slår igång en podcast och så kör man lite. Ja, alltså det. Ett av de spel jag spelat mest i somras var det väl. Det var ju Power Wash Simulator och PC Building Simulator. Och det går bara ut på att du ska bygga i PC Building Simulator. Någon säger, jag vill ha en dator, här är budgeten, bygg den. Men det är ju skittråkigt, men av någon anledning så blir det så intriguing. Och här känner jag samma sak, att vi kommer samla på fler recept, fler drycker, vi kommer utöka maskinparken. Så jag tycker det här känns väldigt, väldigt intressant. Det är någonting jag kommer spela. Ja, det tror jag säkert det. Mm. Det ser ut som ett sånt spel som är upp i dagen du. Men ja, verkligen. Oh, fight! Oh. Ja, men nu måste du öppna och slå ner någon. Ja. Öppna och se vad som händer. Klocka dem i pannan. Klocka någon ju här. Du kan inte öppna för som 7 minuter. Jaha. Men tiden går fort. Nu. 5, 4, 3, 2, 1. Ding, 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 ding. Det är så nice att man kan fight. Göra det. För att det är liksom det är vad jag vill göra varje dag när någon beställer något jobbigt. Men du har inte fight i din meny. Nej, det alltså, var fel. Jag har ju det, men det är ett baseball där. Nu väntar på dem. Fight! Customer satisfaction. Så. Så. Det är det värsta jag har sett. Jag önskar jag kunde göra sådär. Jävlar vilken... Nej, det får man inte göra. En grym store owner det här. Ja, ja. Eller hur? Hej, välkommen, Dick. Ja. Ja, nej, så. Intressant. Mm. Jag tror vi gillar i alla fall. Vi kan ju snöa in på samma spel. Ja, fast jo. Mm, typ. Ungefär. Jag skulle nog inte kunna stänga på det här, tror jag inte. Nej. Bara för att det är liksom det jag jobbar med. Ja. Precis. Jag gör det redan så mycket i veckan att jag inte riktigt gör det på fritiden också. Men annars, the premise. Alltså, jag hade jag inte varit en barista hade jag nog kunnat spela det, tror jag. Skulle du säga att det är realistiskt? Ja, jätte. Ja. Alltså, jag kan nog testa det ändå, tror jag. Jag tror det kan vara ganska... Alltså, ja, där ska du få köra sen. Du ska klara, du ska varva det, som man säger. Ja, kanske få speedrunner. Exakt. All right. Det var väl allt för den här gången. Har du några tips på skittråkiga spel som kan få Thomas att krypa i skinnet? Jag har lite på lager som vi skulle kunna köra. Ja. Jag älskar det här. För, jag vet att du gör det. Ja, för att på mig hade det inte funkat. För jag är en person som säger, det här kanske är kul. Mm. Men du kan snöa in dig på typ alla typer av spel. Jag kan det. Mm. Det är, alltså jag är väldigt opetig. För jag kan spela ut i ett perspektiv som är så här. Det här tycker säkert någon är kul. Fast och då nej, måste jag försöka. Det är inte riktigt. Du ser ett svärd och en drake och du ser åh vad tråkigt. Ja, men då tycker jag bara det är tråkigt för jag gillar inte temat. Men jag kan ju ändå förstå att
att Oblivion är ett bra spel. Så, hej då. Mm. Nej, men posta ner vad ni har för tips här till Thomas. Ja. Så ska vi placera honom riktigt långt från trygghetens varma vrå. Jajamän. Och till nästa gång vi ses. Ha det bra nu. Ha det bra. Hej. Hej.